var väl inte vad man hade kunnat hoppas på när man kom upp där. Men det var en väldigt skön känsla när man fick slå av klockan där uppe hos Grip. Därifrån till dit. Landslaget är på fartläger i Åre. Det är korta intervallpass som gäller. Morgonens uppdrag är skidgång från kabinbanans dalstation till Hummeln, 530 höjdmeter. Förbundskapten Rickard Grip visar vägen. Jag har satt lite små vimplar på vägen. Vi ska försöka följa den här grusgången då. Så du får springa fast hela vägen upp om ni vill. Jajamän. Gladeligen får ni springa hela vägen upp. Men ni tjänar på stavarna med. Jag frågade Rickard ifall man fick springa, ifall det var tillåtet. Eller om man var tvungen att gå skidgång. Men benen sa att du lärna ska använda armarna också. Det var så pass brant. Framåt, uppåt. Men Charlotte har ändå hunnit se tillbaka på säsongen som gick. Och jag lärde mig massor. Dels så höjde jag min lägsta nivå. Och det gäller verkligen att få se tillbaka från år till år vad man gör för några framsteg. För jag tycker att jag blev en bättre klassisk åkare. Och tycker även att jag tog och gjorde framsteg i skateåkningen vad gäller tekniskt sett, så det är jag otroligt nöjd med. Och sen är OS och 10 km skate. Det har varit ett lopp som jag fokuserat på under väldigt lång tid. Så jag kommer behålla känslan som jag hade den dagen när jag vaknade på morgonen den 15 februari. Det var en dag som jag hade längtat till under väldigt lång tid. Och så den känslan vill jag uppleva fler gånger. Upplever man den sådana här dagar också? Nu är det fullt fokus på träning och få till bra träningspass. Så det tycker jag att jag verkligen kan göra när jag får vara tillsammans med de här tjejerna. Det blir att jag taggar till lite extra och kan verkligen känna mig nöjd när jag kommer in och sätter mig i bastun efter sånt här pass. Bra. Ja, här är det jobbigt att gå. Rickard Grip är förbundskapten. Har du någon egen tränare som du bollar med annars? Ja, jag har fortsatt mitt samarbete med Magnus Ingesson. Så det känns väldigt bra. Vi funkar väldigt bra tillsammans. Han kan läsa av ganska mycket sina stämningar, men fast vi bara håller kontakt på telefon och så. Och sen har vi så tät kontakt och det är allt möjligt. Det är inte bara just träning, för det är hela livspusslet som måste fungera för att man väl ska kunna få ut det man har i kapacitet i kroppen. Upp till Grip, upp till Grip, upp till Grip, upp till Grip, kom igen! Kom igen, kom igen! Bra! Bra! Hur viktigt är det att vara först upp? Det är alltid roligt att prestera bra, men som en sån här gång har jag inte några personliga rekord att ta hänsyn till, så idag försökte jag fokusera minut för minut och jag visste att någonstans kring 20 minuter kommer det ta. Det tog skilde en minut på er två. Ja. 18.26. 19.42. Ja. Det är en bra tid. Det blir spännande att följa Kalla och de andra.